Många tänker att ensam är stark. Att ingenting är omöjligt. Om man bara försöker lite till. Kämpa lite mer. Pressa lite hårdare. Vi tror på känslan att vara en del av något större. Att göra sitt bästa tillsammans med andra. Att det bästa sättet att ta hand om varandra är att vara nära.